Jag kan säga om jag kan hjälpa dig. Kan du inte kombinera med Pac-Man? Vänta. Kan du inte bara pilla över? Grymt, tack så mycket. Jag ska vara där. Så kan man gå upp och ner. Så jag lägger upp så. Ja. Och nu ska jag ta. Jag är en sån kille som hoppar. Ja, den är grymt. Jag har gjort ett spel där det är 2 hundar och en katt som hundarna jagar katten. Och här i detta spel ska man försöka undvika hundarna genom att röra på dessa pilarna. Grymt, tack så mycket. Väldigt imponerande.